Har du upptäckt en konstig knöl på din hund eller katt? Det behöver inte vara farligt, men en knöl bör alltid undersökas eftersom det i värsta fall kan vara en tumör. Allt fler hundar och katter behandlas idag för tumörsjukdomar. Kunskapen om hur man behandlar cancer har ökat och utrustningen för att ställa diagnos och även för att utföra behandlingar har blivit mer avancerad. Cancer är en komplex sjukdom som kan orsakas av en rad olika saker. Symptomen på cancer kan vara väldigt ospecifika och diffusa. Det kan vara allt ifrån en knöl i huden till krampanfall, trötthet, kräkningar, diarré, hälta och andningssvårigheter. Det här är också symptom på andra vanliga sjukdomar, men du bör alltid kontakta en veterinär. Det viktigaste du kan göra för att upptäcka en knöl på din hund eller katt är att undersöka den regelbundet. Känn längs med hela hunden, ner till varje tass. Titta i munnen, i ögonen, nosen och under svansen. Se hur djuret rör på sig. Har det någon hälta? Verkar det ont någonstans? Upptäcker du en knöl, notera den. Och om den inte försvinner så bör du kontakta veterinär. Om ditt djur har cancer så gäller det att ställa diagnos snabbt. Diagnos ställs i första hand genom cellprover och vävnadsprover och undersökning. Vi använder oss ofta av blodprover, röntgen och ultraljud också. Och ibland kompletteras undersökningen med CT och MR. Vid behandling används kirurgi, medicin eller strålning. Ibland var och en för sig eller i kombination tillsammans. Allt beroende på tumörens typ. Att behandla cancer är alltid ett etiskt ställningstagande. Det är många faktorer som ska vägas in. Och du som djurägare är alltid med i beslutsfattandet. Du har alltid en tät dialog med din veterinär angående vad de olika behandlingarna innebär. Och du kan alltid välja att avbryta en behandling när du vill. Men kom ihåg att knölar i huden kan bero på så mycket annat än cancer. Det kan vara ofarliga fettansamlingar. Tack för att du har lyssnat. Och glöm inte att kontinuerligt undersöka din hund eller katt.